Hej, det är Fredrik och Stormen igen. Och vi håller på att köra Minecraft. Ja, jag vet inte hur många delar vi är i, men ja, ändå. Senast vi körde så kom vi ner till Bedrock. Såklart. Och jag är glad över att vi inte har hittat lava eller någon grotta. Men vi fick med oss lite iron i alla fall. Det var coolt. Jag ska inte ha en sån där skumröst då, men nu hade jag... Ej, jag slängde ut min pick. Ett. Ja, man kan säga... Man kan bara säga... Det räcker med att man säger pick faktiskt. Mm. Så brukar jag säga rätt ofta. Nej, min pick tog slut. Till exempel så kan man säga. Man säger inte bara... Nej, min pick tog inte... Alltså det är helt miffoaktigt, men man kan bara säga... Picken tog slut. Då får jag ta min nya pick. Istället för... Nej, min pick. Du la gärna till den andra eller nu? Da! Kol, alalalala, kol, alalalala, kol. Det var någon där fjantig låt. Det var någon sån där fjantig låt som min lilla syster sjöng. Alalalala, lång. Ta den idag. Alla la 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 lång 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 i lång är det natt. Det är natt. Hej, har någon tagit bort dörren? Nej, det är facklorna. Kolla, sätt fram en fackla där. Ja, så det. Undrar var det undrar vem som stal den facklan. Hjälp, jag trodde att det var ett skelett där. Men det var facklorna som lyser för mycket. Lägger vi allt vi har här? Ja. Jag vill inte gå ner och mina nu direkt. Ja, vi avslutar den här delen för som sagt det inte så många delar. Vi måste göra nya... Jag måste... Det är nya kistor. Men ändå, jag måste skaffa något bättre och fint. Vänta. Ta bort det där. Ta fram åtta trä... Eller helst 16. Ja, men vi måste nog avsluta nu. Hej då. Och nästa gång har vi gjort en ny kista, så ni vet. Hej då.